Också han med ett rejält gripande. Han hugger föremålet. Dragkampen, den kämpar han och sliter och rycker tills han får behålla detta bytet. Jakt för följandet. Han startar målriktat, bromsar in i bytet båda gångerna och kan också gripa när han behåller bytet i minst 3 sekunder. Det är idealiskt. Aktivitet. Han har ju också det här att han vandrar runt lite, sen sätter han sig och sen sista tiden då börjar han vandra runt igen. Så att huvuddelen tycker jag ändå att han har möjlighet att bara balansera med enstaka aktivitetshöjningar. Avståndslek, intresse, han visar ingen hot eller aggressivitetsbeteende. Nyfikenheten, och intresset här har han ju full kontroll hela tiden, utan avbrott. Nyfikenhet, han tar sig fram själv, rätt in i värnet, där klipper han trasan och han leker och han kämpar med den här trasan och även uppmanar till granten. Här ser man sista faciliteten, så han är framme och stöter till den, kom igen nu och lek igen. Han uppmanar även i samarbetet här en passiv grant. Överraskning, rädsla. Han gör en undanmanöver. Han visar inga hot eller aggressivitetsbeteenden. Han blir inte arg. Nyfikenheten, ja det löser han också fint. Fram och undersöker själv. Det finns ingen kvarstående rädsla eller intresse, utan när han väl undersökt vad det är så är det borta. Skrammen, ljudkänsligheten där. Rädslan har ju också en undanmanöver. Han gör en snedvridning. Man har full koll på skrammet hela tiden. Han går fram och undersöker själv. Visar inte här heller någon kvarstående rädsla eller intresse. Spöken, hot och aggressivitet. Nej, han blir inte arg. Han har full kontroll på båda spökena. Och han blir inte heller rädd. Han finns där, han är ju inte där. Och han går fram och undersöker själv båda spökena. Och även här har han balanserat kontakttagande. Nu snurrar vindarna. Vi vet inte hur det blåser alla gånger. Men han har ju liksom inga aggressivitetsbeteende att ta till för att stoppa. Leken, han startar som han gjorde i början. Snabb intensiv, griper föremål till hela munnen, hugger. Visar ingen berördning på skott, utan även han har genomfört en humor med kämmet och åter på ett mycket positivt vis. Jag ska lycka till och gratulera ägare och hoppare. Även den här trevlig hund.